Jag har bjudit in en annan person också som är här i kulisserna. Välkommen hit. Och nu ska vi se. Varsågod. Göran Kenter, välkommen. Du är idrottspsykolog, ska man säga det? Det går bra. Ja, för du hänger med väldigt många av de här idrottarna som är på elitnivå och har också gjort studier och kan det mesta om det här. Mm. Det är ju så märkligt att du delade rum med Mikael i Aten inför ett annat OS. Vad var det? Hösten 2013 så åkte jag på en rekresa inför... 2003. 2003, tack. Åren går för fort. Ja, åren går fort, ja. Ja, och det är ett år innan Mikael tar sitt liv. Ja, precis. Och jag hade aldrig träffat honom och så visade att vi skulle dela rum. Och då blir man nästan lite skräckslagen, så en stor, fantastisk kille. Och han var ju så otroligt ödmjuk och fin. Mm. Och jag hade ju aldrig någonsin tankar på att han senare skulle må så dåligt att han tar sitt liv. Mm. Och det blir också lite som ni pratade om tidigare, att han hade ett yttre skal som liksom stereotypen för en mentalt osårbar individ i princip. Och väldigt känslig där inne. Ja, och det var väl det som kanske förvånade mig, att han liksom var så otroligt nyfiken och hade ganska stora frågor och reflekterade över livet. Och det var ju fascinerande. Jag tyckte det var underbart att prata med honom. Mm. Hade han då ett år innan försökt redan ta sitt liv? Nej, det hade han inte. Gjort. Nej, inte vad jag vet i alla fall. Det är ju... Men du, om du som är... proffs, inte kan upptäcka några som helst tecken på depression eller att man går och grubblar på att det inte är någon mening med livet. Hur ska man i omgivningen kunna se det här? Ja, det är ju sådär att det är viktigt förstås att någonstans inte ta för givet att det du ser på ytan är hela sanningen. Många är professionella på att spela teater och se starka ut. Och precis som i Mickes fall och många andras fall, så inom idrotten är det liksom inte någon acceptans för att visa sig sårbar och svag. Så att de har ju blivit otroligt duktiga på att hålla upp den här fasaden. Och jag tror någonstans att normalisera det här med att må dåligt är så otroligt viktigt för att skapa ett naturligt samtal. Och då någonstans kanske man kan få dem att släppa garden lite grann och söka hjälp i tid. Nu har vi haft flera personer här under veckan som har berättat att både att man inte vill visa det för sig själv, det är den självbild man har, och inte för omvärlden, för man tror inte att man kan bli mottagen. Då kommer ingen tro att jag ska vinna, ingen kommer tro på mig. Hur får man en person som är så fokuserad på att vinna att våga berätta att jag inte mår bra där inne, jag är sårbar? Någonstans tror jag att man skulle kunna försöka vända begreppet sårbarhet till att det också är modigt att berätta hur man känner, att det faktiskt är en styrka, ett mod i det. Och att också normalisera att det är inte bara du, det är så många andra som känner samma sak. Och man kan få hjälp. Man kan få hjälp, och det är det viktigaste. Liksom, sänka tröskeln för att söka hjälp. För att, och prata om det. Och prata om det. Det är ju det ni har bestämt också, för ni har en stiftelse i Mikaels namn. Ja. Och vi gör ju allt för att minnas Mikael för den tiden som han var idrottsmannen Mikael. Mm. Och sen går det ju inte att dölja den här biten att han tog sitt liv. Men vi försöker hela tiden att minnas Mikael som han var. Och sen prata om det. Jag har inga bekymmer att prata. Nej. Jag får jättemycket samtal. Folk kommer och frågar och sådär. Så att, för det är väl det, att det är så viktigt att kunna prata om båda delarna som finns i en person. Som absolut. Han, som Mikaels person. Och jag menar också komma ihåg, precis som du säger, han har haft en lång fantastisk idrottskarriär som har förmodligen inneburit mycket glädje. Jaha. Och sen att det händer olyckliga omständigheter i slutet av hans liv. Förluster av en idrottskarriär, förluster av sin mor, förluster i en skilsmässa. Förluster är jobbiga för människor. När det kommer slag i slag, då blir det tungt. Mm. Du har haft med dig några punkter här. Vi ska titta på dem. Som ju är, vi ska se om vi... Där ser vi då. Där du ser ändå att man ska vara uppmärksam. Ökad risk för psykisk ohälsa. Det har du sett i dina studier. Det är just vid det här som inträffade faktiskt när det gäller Mikael. Absolut. Och skada. Att vara skadad och vara elitidrottare, det innebär ju en förlust av förmågan att prestera. Och i värsta fall en förlust av en hel idrottsidentitet. För rätt vad det är så tystnar applåderna, tystnar resultaten, tystnar uppmärksamheten. Och det är svårt för många. Men då tänker man att idrottsvärlden måste också säga att tänk på livet som kommer sen. Ja. Och nu lyckligtvis har det börjat bli ett större intresse, en större uppmärksamhet och en större kunskap och förståelse för att det är viktigt att hjälpa folk att ta det här klivet från en idrottskarriär till livet efteråt, som ibland är
man har ingen aning vart man ska ta vägen. Mm. Du, vid överträning och utbrändhet ska man se upp, därför det är ökad risk då? Ja, samma sak där. Det tangerar ju lite grann egentligen skadeproblematiken, och mest kända fallet som man nästan har tjatat mycket om, det är ju Per Elofsson som karriären tog slut alldeles på tok för tidigt på grund av övertränings-, utbrändhets-, utmattningsproblematik. Mm. Och det är klart att det är också en svårighet där. Jag hade Linus Törnblad här som var ett enormt hopp inom friidrotten. Samma sak där. Och nu ser vi några sådana här stora mediala, men det är flera. Jenny Rissveds har suttit här, precis, hon är så väldigt ung. Precis samma problematik, och ju tidigare det händer desto jobbigare blir det. Mm. Och sen när man nu avslutar sin karriär, det som du sa, då slocknar ljuset, och vad ska man göra då? Att det finns en förberedelse för det. Tycker du att det är lite drottningen har en... ett ansvar här även för det som kommer sen? Absolut, det tycker jag. För att vi har ju pumpat in resurser under tiden de är aktiva, under en ganska kort del av deras liv, och vill att de ska prestera. Och då tänker jag också att vi har ett ansvar att se till att de landar mjukt när idrottskarriären är slut. Och nu tycker jag att återigen då, uppmärksamheten har blivit mycket bättre de senaste åren, men för 10-15 år sedan gjorde man ju väldigt lite. Mm. Och det är ju det här som vi gör nu, att prata och prata så att det inte blir så... Det här i sig betyder jättemycket, och alla gäster du har haft här under veckan liksom, att de... Du, det du också har sett i studier är att ätstörningar är mycket vanligare i den här gruppen än med människor i övrigt i samhället. Ja, och den... Jag tror det är 10 gånger, var det så? Ja, det är bra mycket högre i idrottens värld. Och jag tror också det är viktigt att säga att allting är inte ett elitidrottsproblem. För depression har vi i samhället, utmattningssyndrom har vi i samhället, ångestproblem har vi i samhället. Men just ätstörningsproblematiken är mycket högre inom elitidrottens värld, och då pratar vi faktiskt om viktklassidrotter som brottning, vi pratar om estetiska bedömningsidrotter som dans, gymnastik, konståkning. En stor brottare tänker man inte, sätter man inte i samband med ätstörning? Nej, men det finns ju både förstås en något större andel bland kvinnor än vad det är bland män, men just att ta vikt, och det minns jag att faktiskt Micke pratade om hur otroligt jobbigt det var att ta vikt. Jo, men så är det ju. Mm. Där tävlar man ju i en viktklass. Mm. Och ofta så ska man ju kanske ligga några kilo över vikten som man tävlar i då, för att inte tappa för mycket styrka, och så får man banta ner sig då istället. Så man blir väldigt upptagen med maten som man äter och kroppsvikten, och det kan också vara väldigt ångestfyllt och tufft. Jag tänker på Mikaels anhöriga, Jonas, det var också din pappa och du och din fru. Alltså det här att inte skuldbelägga sig, som jag tycker är väldigt bra att du inte gör, för det är så mycket skam med det här också. Inte bara för den som sen tar sitt liv, utan även för... Jag tycker det är så fint som ni har hanterat det här, för att ta bort den där skammen är ju jättesvårt. För det är oftast det som gör problemet ännu värre än vad det faktiskt är. Även för den som mår dåligt? Ja, alla runt omkring. Den berörda och de närmast anhöriga, skammen är ju jättesvår. Och så länge du har skam så blir det någonstans en tyst hemlighet som gör att problemet bara ligger där och... kämpa och växer. Vill man inte prata om det, så ligger man och funderar själv och ältar och sover dåligt. Det blir, det blir bara ett negativt ekorrhjul av det. Liksom, så att, I Frankrike vet jag att du har sett andra metoder, att man faktiskt inte bara tittar på det fysiska tillståndet, utan man undersöker även psykiska. Ja, den franska elitidrottssystemet på INSEP i Paris, de screenar alla sina toppidrottsutövare med psykiatriska tester en gång om året. Mm. Vilket någonstans är att faktiskt titta på själen och den psykiska hälsan, för att kunna potentiellt fånga depressioner och annan svår problematik i ett tidigare skede innan det går för långt. Och då är min fråga naturligtvis, när ni delade rum, hade man kunnat fånga en person som är så bra på att, och kanske har varit hela sitt liv bra på att dölja det här, tänker jag? Jag har haft riktigt nära vänner som för mig lyckats dölja sitt illamående, för att det är så stigmatiserat och man vill visa sig stark, man vill inte be om hjälp. Men det är klart att man sätter sig inte heller med en god vän och gör en ordentlig psykiatrisk utredning, men då behöver man nästan en professionell person som gör det. Och då skulle man ändå kunna fånga många? Man skulle potentiellt kunna fånga en hel del. Och framförallt om man gör det ofta med alla, regelbundet, så blir det inte heller så stigmatiserat, tänker precis. Jag. Precis, ungefär som alla elitidrottare är van att köra fystester flera gånger om året. Det är liksom helt okomplicerat. Eller rörlighetstester eller någon annan form av medicinsk undersökning. Det ingår liksom i paketet att vara elitidrottare idag. Men sen kan man bara som familjemedlem fråga.
Mm. Eller som vän överhuvudtaget, hur mår du egentligen? Ja, liksom? Ja, ja. Och det jag har lärt mig här när vi har pratat om den här självmordsproblematiken, att det man inte vågar fråga som anhörig är att går du att fundera på att ta ditt liv? Hur har du tänkt göra det? Så att det blir väldigt konkret, för då tror man, kan jag tänka mig nästan, att det ska hända. Men att det har ju forskningen visat att det är bra. Absolut, och så enkla saker som i Nordamerika har man satt upp telefoner på broar där man vet att folk hoppar och tar sitt liv. Fundera på att ta ditt liv, ring ett samtal. Och många väljer att ta telefon och ringa ett samtal. Mm. Så att det finns mycket man kan göra. Ja, tack för att du kom hit. Ja, tack och stiftelsen kan man läsa om. Absolut, absolut. Vi har följt upp. Vi finns både på Facebook och Instagram. Nu i helgen ska vi ha lite aktion, jag och Patrik Sjöberg. Där, just det, som var här igår och berättade så starkt också. Ja. Tack båda två för att ni kom. Ja. Och vi fortsätter att uppmärksamma det här imorgon. Så har vi Frida Wallberg som kommer hit, boxare, här ser vi henne. Och hon har ju berättat vad som händer bakom kulisserna. Det är ingen vacker historia, det handlar om sexuella trakasserier och en massa saker som man undrar hur det är möjligt att det kan förekomma inom idrottens värld. Men det ska hon få berätta om, det gäller att prata om de här frågorna.